Don och spån. Fina snickarboden. Men taket behöver sig en omgång. Vad är det vi ser? Ett skivmaterial som låg i dubbla lager och under det ett lager takpapp. Pappen var inte mycket kvar av. Den var som fnöske. Och skivmaterialet, som jag trodde var någon typ av skiffer, var om man kollar närmare asbest. Och det vet alla, det är farligt. Men det är inte det man är intresserad av, utan hur tar man hand om det här på bästa sätt? Jag hörde med en som jobbar med asbestsanering och fick lite tips. Först och främst friskluftsmask ska man ha. Jag hittar den här på Blocket. En sammanställning av kostnader kommer i slutet av klippet. Sundströmsmask är det här. Och den ska ta bort 99,9999% av partiklarna. Besökte Erlandssons brygga, som är en båttillbehörsbutik, och köpte engångsoveraller och pressändningar. Besökte Sadlers tonfat, Sadler med Z, i Södertälje, och köpte 4 stycken 200 liters fat. Och här kommer man till valet och kvalet beroende på om man har en liten mängd eller inte. Vad är liten mängd och vill du få sagt? Jo, liten mängd är 5-10 kilo asbest. Då kan du lägga det i dubbla sopsäckar och försluta med tejp och åka till en återvinningscentral som tar emot asbest och lämna avgiftsfritt. Viktigt är då att du inte får punktera plasten. Kliver du över mängden liten mängd, då rekommenderar jag sådana här tunnor. Då finns det ingen risk att du punkterar någon plast, utan du dundrar ner allt och så sluter locket tätt. Tunnorna lämnar man sedan till en större återvinningscentral. I mitt fall åkte jag till Sofielund i Huddinge. Och cirka 2 kronor per kilo i deponiavgift. Ja, jag satte på mig masken, engångsoverall och handskar. Lossade skivorna och lade i tunnorna. Och när man är klar för dagen så slänger man engångsoverallen och handskarna. Det är ingenting man återanvänder. Asbestsaneringen klar. Nästa steg hade jag hjälp av en snickare. Och det är faktiskt första gången jag har hjälp av en snickare. Så han byggde arbetsställning på vardera sida och bytte några dåliga plankor på respektive takfall och la ny papp och läkt. Vad är det för papp och skruv? Jag trodde inte du skulle fråga. Högra underlagspapp och vänstra ytpapp. Snickarens kommentar när jag förklarade att jag vill ha 2 lager med papp. Men ska du ha 2 lager med papp? Ja. Men det är ju hängslen och liv. Men vem gillar inte det? Skruven lika så. Men ska du ha rostfritt? Räcker det inte med galvat? Medan snickaren roade sig med pappen och läkten, så körde jag ut tegel. Hittade 2 stycken Blocket-annonser. Dels nocktegel. Såg ut så här. Och så vanligt 2-kupigt lertegel som bara var att komma och hämta. Och när jag hade fått ut allt tegel så var det dags att börja lägga. Jag gjorde en mallbit. Tegelpannan det står M på. Och så fimpade jag allt tegel ut efter den. Det vill säga något brantare hörnklipp. Så att det skulle passa. Kapar och lägger ut. Skruvar dit nockregel och en extra bärläkt högst upp. Och kollar så det lirar. Vilket jag tycker att det gör. Sent om sidor spikar på en pappremsa. Det blir alltid mörkt när man håller på. Uppe på nockregeln. Och när jag var klar med teglet så tog snickaren på nytt vid då. Så att han satte dit hängrännor, stuprör, vindskivor och täckplåten uppe på vindskivorna. Så kort och gott före, efter.